Jag heter Emmy och är en av 15 praktikanter som under föregående höst och vinter var i Indien på praktik hos en av Svalorna Indien Bangladesh partnerorganisationer. Svalornas nyaste partner är Gramina Mahila Okutta, eller Women's Rural Network, som är en kvinnorättsorganisation som arbetat i 25 år med att stärka kvinnors sociala, ekonomiska och politiska rättigheter. Sedan 2017 stöttar Svalorna Okuttas projekt LEAP, Livelihood Empowerment and Awareness Program, som fokuserar på att stärka kvinnors försörjningsmöjligheter och arbetar mot våld mot kvinnor. Under vår praktik fick jag och min kollega Linda i uppgift att utföra en studie om familjeekonomi i byarna där Okutta arbetar för att utvärdera hur deras ekonomiska situation ser ut. Vilka utmaningar möter de? Har deras ekonomiska situation förbättrats sedan Okutta började arbeta där? Och vad behöver göras härnäst? Vi ställde frågor till familjerna om deras inkomster och utgifter, om de har tillgång till bidrag och i så fall vilka, om det finns hälsoproblem i familjen och i så fall hur de behandlar dessa, samt vilken hjälp de har fått från Okutta. Vi gjorde studien hos 5 familjer i 5 olika byar, alltså hos 25 familjer totalt. Indien är en snabbt växande ekonomi, men samtidigt är de ekonomiska klyftorna stora. Andelen av Indiens befolkning som lever under den extrema fattigdomsgränsen satt av Världsbanken på 1,9 dollar om dagen, eller ungefär 20 kronor, har minskat under de senaste åren. Men många lever fortfarande under mycket svåra ekonomiska förhållanden. 20 kronor är ungefär 150 indiska rupier. Och en person som lever under den extrema fattigdomsgränsen lever alltså på ungefär 4 500 rupier per månad. Familjerna vi intervjuade hade mellan 2 och 11 medlemmar. Och medelstorleken på en familj är ungefär 5 personer. Medelinkomsten i de här familjerna är 9 650 rupier, vilket är ungefär 1 250 kronor. Ungefär 2 personer per familj försörjer resten av familjen och det såg vi oftast inte är tillräckligt då familjernas genomsnittliga utgifter är 14 900 rupier, vilket är ungefär 1 950 kronor. Majoriteten av alla familjerna vi intervjuade har tillgång till matransoneringskort, vilket ger dem rätt till 7 kilo ris per person och månad. Detta räcker förstås inte till att täcka alla matbehov. Och en stor del av familjernas utgifter är matkostnader. Trots att de flesta familjerna i studien hade en eller flera äldre familjemedlemmar så var det inte många av dem som hade tillgång till pension. Och flera av familjerna berättade att de tycker att det är svårt att ansöka om pension just för att de lokala politikerna i byarna ofta är korrupta eller inte vill hjälpa till. Det vi kunde se i studien är att majoriteten av familjerna inte har kunnat förbättra sin ekonomiska situation under de senaste åren. Det gör också att många av familjerna känner en stor oro kring sin ekonomi. 80% av familjerna vi intervjuade rapporterar att de har hälsoproblem i familjen. Och de vanligaste problemen är feber på grund av myggrelaterade sjukdomar och kroppsvärk på grund av fysiskt krävande arbete. Flera av familjerna har även sökt vård för mentala problem såsom stress och depression. Familjerna berättar att konsekvenserna av deras hälsoproblem är att de mister sin inkomst och att utgifterna ökar då de behöver betala sina vårdkostnader. Då kvaliteten på de statliga sjukhusen är så låg så söker sig majoriteten av familjerna vi intervjuade till privatvård. Men det gör också att kostnaderna ökar. Pushpalata, en kvinna som bor i byn Potenali, berättar att en undersökning som tar en dag på ett privat sjukhus kan ta 3 dagar på ett statligt sjukhus och därför är det värt de ökade kostnaderna att söka privatvård. 75% av familjerna rapporterar att de har fått någon slags hjälp från Okutta och den vanligaste hjälpen är att de har fått möjlighet till någon slags försörjning. Flera av kvinnorna har fått utbildning i sömnad så att de kan sy kläder hemma. Och andra har fått hirs, en slags gröda som de sen kan kultivera och sälja på marknader. Slutsatser vi har dragit från den här studien är att många familjer befinner sig i en svår ekonomisk situation och upplever liknande konsekvenser på grund av det. Även om program har implementerats i byarna så har även kostnaderna ökat såsom mat- och skolavgifter, vilket gör att familjernas ekonomiska situation inte har förbättrats särskilt mycket.
Flera familjer uttrycker en uppgivenhet och att de har accepterat sin svåra ekonomiska situation, även om den inte är bra för dem. Det verkar som att många inte har rätt verktyg eller åtminstone inte rätt kunskap för att kunna förändra sin ekonomiska situation. Vi identifierar några centrala problem som försvårar människors möjligheter att ta sig ur sin svåra ekonomiska situation. En av dem är höga sjukhuskostnader på grund av lågkvalitativ statlig vård som är billigare. Även om människor inte har råd att söka privat vård så gör de det ändå för att de känner att de inte får hjälp annars. På grund av hårt fysiskt arbete från en ung ålder såg vi att många av de äldre familjemedlemmarna nu har problem med sin kropp och därför inte längre kan arbeta. Och vi ställer oss frågan vilka jobbmöjligheter som kan finnas som inte har en så stor fysisk inverkan på kroppen. Nästa problem vi identifierade var lokalpolitikernas ovilja att hjälpa människor i byarna. Och därför har många inte vetskap om de bidrag de kan ansöka om för att förbättra sin situation. Och till sist så är det väldigt få medlemmar som behöver försörja stora familjer, vilket gör att inkomsterna ofta inte räcker. Jag hoppas att det här är en inblick i vad en svalepraktikant kan göra under sin tid i Indien. Vill du veta mer om Okuttas och Svalernas arbete kan du gå in på svalerna.org eller Svalerna Indien Bangladesh på sociala medier.